Lige rival som en faders godtycke ställer i vägen för ömheten i hans kärlek. Och denna anblick, den fyller honom med en vrede som han svårligen behärskar. Och endast vördnaden för henne, faderns närvaro, hindrar honom från att tala till henne annat än med ögonen. Slutligen besegrar han allt tvivel. I ett utbrott av kärlek säger han: din ljuva blick har nu helt förtrollat mig. Blicken jag fick av dig träffade hjärtat mitt. Ditt hår och din man, ja, hela din gestalt betyder mig, jag för mig. Är det verkligen sant att du tänker gifta dig med en man som din far har valt? Svara mig, svara mig, svara mig. Jag har inget val, jag måste lyda. Trots att jag älskar en annan. Vad är en annan? En hede. Han heter Tyrse. Vad heter han? Han heter Tirsi. Han heter Tirsi. Kärlekens glöd, den brinner ut i mitt bröst. Var ska jag, stackars jag, nu finna någon tröst? Vad säger fadern om detta då? Ja, han säger ingenting. Ja, det var en idiot till far som lyssnar på sådana dumheter och inte säger någonting. Ja. Långt här längre tack, det räcker, det räcker. När operan är ett dåligt fördöme och den där heden... vad heter han? Ja, just det här. Det är en oförskämd tält. Och den här dinnan är ett oblygt stycke som vågar tala på det sättet inför sin far. Jag tycker... Säg pappret! Pappret! Ja, var är texten nu som ni... Nej, ingenting, det är ju bara noterna här. Jo, man har uppfunnit ett nytt system här, Argan, som går ut på att man skriver orden tillsammans med själva noterna. Tack så mycket, det var väl bra då! Adjö, min herre! Adjö, så! Vi klarar oss utmärkt väl utan era oanständiga ord. Jag ville bara roa er. Dumheter är inte roande. Jag gör det, så. Åh, här kommer min lilla hustru. Min lilla duva, nu ska du få hälsa på doktor Diaforius och hans son. Madame. Monsieur. Min fru, med rätta har himlen förlänat er namnet svärmor. Alldeles stund er Hulda åsyn visar... Det gläder mig att jag kom i rätt ögonblicket för att få hälsa på er. Alldeles stund er Hulda åsyn... Frun kom och avbröt mig mitt i en formulering så det alldeles virrar till mitt lilla minne. Thomas, du får spara det till ett annat tillfälle. Nu, min lilla dotter, räck nu unge doktorn din hand och lova honom att bli en huld och trogen äkta maka. Åh, min söta far. Ja, men söta far, vad är det nu då? Har inte så bråttom. Ge oss åtminstone tid att lära känna varandra. Och låt oss båda två den böjelse få spira upp som är så nödvändig för att grundlägga en lycklig förening. Vad mig beträffar, fröken, så är den redan helt uppspirad, så jag behöver inte vänta längre. Om doktorn nu är så rask i vändningarna så är det inte fallet med mig. Jag måste erkänna att era förtjänster ännu inte gjort tillräckligt intryck på mitt hjärta. Nej, men
snicksnack. Så det kommer av sig själv bara ni väl gifta. Söderfar, ge lite tid, det ber jag. Äktenskapet är en boja som man inte får tvinga ett hjärta in i med våld. Och är doktor Thomas en hederlig kar, så vill han inte ta emot en kvinna som av tvång blir han. Fröken, jag kan mycket väl vara en hederlig kar och ändå ta emot fröken ur frökens fars hand. Att bruka våld är ett dåligt sätt att göra sig älskad. Vi läser om våra förfäder att de i våld brukade röva bort en flicka de skulle gifta sig med från deras föräldrar. Så att det inte skulle se ut som de frivilligt kastade sig i armarna på en kar. Ja, det var då det. Men vi lever idag. Det behövs ingen förställning nu för tiden. Om ett äktenskap behagar oss, då går vi gärna in i det utan att någon behöver släpa oss. Ge er till tåls, doktor Thomas. Om ni älskar mig, så bör ni vilja allt vad jag vill. Ja, fröken. I allt exklusive mitt hjärtas intresse. Men det stora beviset på kärlek är att underkasta sig sin älskares vilja. Jag gör åtskillnad, fröken. I allt som icke berör ägandet av henne, det är jag med på. Men det är vad som rör ägandet, det förnekar jag. Nej, men vad tjänar det till att resonera, fröken? Unge doktorn kommer ju alldeles nybakad ur skolan. Han kommer alltid att få sista ordet. Varför göra så många invändningar? Det är ju en stor ära att få bli ingift i fakulteten. Och du har fruktat på den, din kossa. Hon kanske har fått ett annat tyck i huvudet. Om så vore, kära styrmor, skulle det vara av sådan art att både heder och förnuft skulle tillåta det? Om jag vore som Dymikrin så skulle jag absolut inte tvinga henne att gifta sig. Jag vet precis vad jag skulle göra. Men jag vet nog vad tant menar. Jag känner ju tants godhet mot mig. Men kanske är tants råd inte så lyckosamma att de blir efterföljda. Såna där genomrara och genomtrevliga döttrar som du, de struntar förstås i att lida och underkasta sig sin fars vilja. Det skulle ha passat bra det förr i världen. En dotters plikt har sina gränser, tant. Förnuftet och lagarna tänger inte ut den till vad som helst. Vilket vill säga att dina tankar bara går i riktning mot äktenskapet. Men du vill skaffa dig en kar efter egen vilja. Om min far inte vill ge mig en man som jag vill ha, och besvär jag honom åtminstone att inte tvinga mig att gifta mig med en som jag aldrig skulle kunna älska. Och mina herrar, jag ber om ursäkt för det inträffade. Var och en har sina motiv för att gifta sig. Men jag vill ha en man för att jag verkligen älskar honom. Och jag vill ge honom min tillgivenhet för hela livet. Det finns somliga som tar vilken man som helst bara för att göra sig fria från föräldrarnas tryck. Och det finns andra, tant, som gör äktenskapet till en ren affärsangelägenhet. Som bara gifter sig för att få änkepension och bli rika genom makens död. Och som utan samvetsbetänkligheter löper från man till man för att lägga sig till med hans kvarlåtenskap. Sådana kvinnor gör inte några invändningar. Och det kvittar säkert lika vilka de gifter sig med. Du verkar ovanligt upplagd för dispyter idag. Det vore roligt att få veta vad du vill säga med det där. Men vadå, tant? Vad skulle jag vilja säga annat än det jag säger? Så nu är du så dum. Min lilla raring. Så jag knappast står ut med dig längre. Tant vill bra gärna tvinga mig att svara någonting riktigt elakt. Men då kan jag underrätta tant om att tant inte ska få det nöjet. Så din oförskämdhet saknar fullständigt motstycke. Kära styrmor, det hjälper inte vad ni säger. Din högfärd är så löjlig. Din inbilskhet är så otillständig som man kan inte annat än att... bara rycka på axlarna åt dig. Kära styrmor, det tjänar ingenting till. Jag kommer hålla mig lugn vad tant än säger och gör. För att beröva tant varje som helst hopp att lyckas, så försvinner jag härmed från tants åsyn. Stopp! Här finns inget mitt emellan. Du gifter dig inom 4 dagar, antingen med doktor Thomas eller med ett kloster. Min lilla älskade vän, du ska inte vara ledsen. Jag ska nog sätta henne på plats igen, vad du tror. Tyvärr, jag måste lämna dig, min gubbelgubbe. För jag har ett ärende i stan. Vad är det? Absolut, måste uträtta. Hända! Min älskade lilla vän, titta då in till din notarie och be honom skriva färdigt det. Ja, det du vet. Jag hade just tänkt till kvällstiden och tar er på vägen. Jag kommer strax, jag ska bara
Hämta några saker där uppe. Här är jag. Åh, den kvinnan älskar mig. Det är något alldeles otroligt. Herr Argon, nu är det i alla fall slut mellan oss. Farväl! Ja, vänta. Vill doktorn först vara snäll och säga mig som hastigast? Hur står det till med mig? Thomas, ta herr Argons andra arm. Ska vi se om du kan examinera hans puls? Kvid dikis! Diko, att herr Argons puls är pulsen hos en person som inte är helt frisk. Och faktiskt en smula hoppig, vilket tyder på en oregelbundenhet i parenkym och splenico, det vill säga mjälten. Dr. Pugon säger att det är min lever som är dålig. Säger man parenkymo? Menar man både den ena och den andra? Han har säkert ordinerat herr Argon att bara äta stekt kött. Uteslutande kokt. Ja, stekt eller kokt, skitsamma. Äta fan, det vill jag.